Om jag här antar att sinus x är lika med 0,6 och cosinus x är lika med 0,8, vilket värde har då tangens för x? Ja, då får vi titta lite grann. Jag skriver här då till att börja med tangens för x. Det är ju detsamma som kvoten av sinus. Sinus x genom cosinus x. Sådär. Och sinus x var 0,6. Och cosinus x var 0,8. Sådär. Och då har jag 0,6 genom 0,8. Och det är 0,75. Så 0,75. Så svar. Tangens för x är lika med 0,75.